Sista 10 presenteras av Prioritet Finans, Adidas, Better You, Sundström Safety, Volkswagen Stockholm. Mackan som lagkapten, han personifierar ganska mycket av det som vi pratar om. Hur vi vill eller hoppas att Djurgården ska uppfattas. Han är lugn och trygg och vet vad, litar på det han, litar på sin egen förmåga. Och väldigt spelskicklig fotbollsspelare och även fysisk och kan kliva dit och jobba med sin kropp. Lagspelare, verkligen en lagspelare. Så mycket av det som man vill ha hos en lagkapten för det här Djurgårdslaget är ju personifierar Mackan väldigt mycket. Tränar bra varje dag. Vi vill ju ha en träningskultur som driver laget framåt. Och där är Mackan strålande exempel. Det såg vi efter 2 träningar att här är en kille som förstår vad man säger och är beredd att göra det som krävs för att vi ska vinna fotbollsmatcher och träna bra hela tiden. Det känns som vi har lyckats påverka honom ganska hårt också när det gäller vad han säger och inte säger. Eller så är det så att vi och Mackan tycker exakt likadant. Vi vill ta mer ansvar nu när vi är lagkapten och gå längst fram och försöka få med hela gruppen på det som tränarna vill och alla ska tro på det vi gör. Vi är ganska, redan när vi kom in i det här så vill jag att Djurgården ska inte vara en klubb där vi pratar så väldigt mycket om allt som vi ska göra utan gör sakerna istället. Snacka inte så mycket om saker som du ska göra utan gör det, och det är verkligen Mackan så. Små gester men när han pratar då är det nog viktigt och så sedan göra saker. Göra saker på träningsplanen, på fotbollsplanen, påverka sin egen situation och laget. Sällan att han dessutom har genomgångar så här, det är någonting som har varit mindre bra, så han är först att räcka upp handen och säga att ja, jag kunde ha gjort det bättre, eller vi i våran lag det kunde ha gjort det bättre. Så att då får man också en dynamik i saker och ting, att man inte är rädd för att säga när man har gjort någonting mindre bra, precis som att man kan stå upp för när man har gjort någonting bra. Men så att han är ödmjuk på det sättet också. Det är väldigt viktigt om vi ska bli bättre, att vi kan inför varandra säga att vi kan göra saker bättre eller att det där var bra. Så att han är bra på det. Självklart stort att bli lagkapten här i Djurgården. Det var väl inget jag tänkte på innan säsongen började. Men den uppgiften har gjort att jag har växt väldigt mycket som människa och person. Och även att jag presterar bättre på planen också. Östersund i grunden har ju varit ett jättebra lag. Jag tror inte vi har underskattat något lag i år. Utan vi har vetat om att vi måste göra bra prestationer för att vinna. Falkenberg hemma var en tuff match och vi får in en boll till slut. Vi hade en fördel att AIK kom därifrån med mål i 89 och 92. Malmö fick med sig 1 poäng och så vidare. Det är många som har svårt där. Och dessutom var de ju bra matcherna innan vi mötte dem. Så att vi kunde ju verkligen visa, kolla här grabbar, det här är ett jävligt bra spelande lag. Innan vi går ut i matcherna så blir det att jag säger några ord till hela gruppen om vad jag tycker är viktigt att tänka på och fokusera på under matchen. Jag själv känner oftast tidigare när jag inte varit lagkapten att jag behöver inte så jättemycket, att det sägs så jättemycket innan jag går ut i matchen, utan för mig handlar det bara om att trycka på några få punkter och lägga fokus på vad vi som lag ska göra. Yes boys, det är vi som har tagit oss till den här positionen som vi ligger i idag. Vi vet exakt vad vi har gjort för att ta oss hit. Det gäller samma sak idag. Vi ska fortsätta lägga ner samma jobb, samma press, samma allting, samma snack, allting. Hjälp varandra hela vägen där ute.
Vi kan inte gå ner oss någon procent. Det kommer bli jävligt tufft idag. Vi måste fortsätta hela vägen in, hela hösten. Med början idag. Right boys? Yes! Yes. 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 Kom igen! Kom igen! Okay. Let's go, boys, come on! Kontringsläget, men när det inte blir perfekt, börja om, hitta en semiomställning, ta andra omställningar om du förstår vad ni har. Nästa tryck, chansa inte när det inte, liksom, det blir bara omställning hemåt och så blir du trötta. Ta första chansen, gå för den, nej det gick inte, börja om. Börja springa en sekund för sent på andra bollar. Vi flyttar inte tillräckligt hårt i pressen, går inte tillräckligt aggressivt. De gånger vi går samlat och hårt, då vinner vi bollen. De gånger vi går halvhårt allihopa, då spelar de förbi oss. Det är inget skitlag där ute. Vi måste snäppa upp ett hack i varje närkamp och i varje löpning. Alla. Vi har förlorat för många. Vi går jättelägen varje gång vi vinner. Men vi måste bli noggranna i det spelet. Är ni med på det? Yes. Fan, nu är det 45 minuter. Plus lite tillägg. Ta ut det nu. Skicka på. Nej, det är inte läge. Då kommer vi hem. Men så fort det är läge, då går vi som fan. Och samma sak när bollen går över oss. Ta de stegen direkt. Sen är vi trötta, då räcker vi upp handen och så blir det byte. Tömning. Eller hur? Ta metarna i tid. Lite snabbare. Påkopplade. Bra. Varenda hörna har vi haft målchans på. Så fortsätt vara sjukt noggranna där nu. Ring och Curtis, se till att få ut era spelare. Näst sista hörna tror jag Ring, då hade du två ut och så började du lufsa in något. Så hade han backa in och så hade han en jävel som nickade bort den. Se till att vi får ut bägge dem. För det är då vi skapar målchanser hela tiden där inne. Bind fast andra bollarna, när andra bollarna kommer in skapar vi målchanser. Hur ser det ut där inne? Finns det något läge att sätta upp gäster? Jag känner nästan att jag har så jävla bra tryck ändå. Utan finns man, han står jävligt nära mig. Så. Fortsätt serva in dem då, för de är livrädda i målchans varje gång. Så fortsätt. Tryck i grejerna och serva in dem. Stämmer ju det här sista nu, ordentligt. Yes. Inte Kalmar har vi sagt det! Ni inga mer fucking poängta mot dem här! 45 kvar, gör jobbet! Är vi kom igen nu, va? Kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen! Check.
allsvenska guldstriden kopplar Djurgården återigen greppet med 3 poängs försprång på Malmö FF. Det var nervös som fan. Man är hellre på plan. Men 3 poäng, viktiga. At least if the time when I shoot, that's the time we shot. Okay. At least him. Okay. No inhopp. För att jag slog en bra hörna. Och för att Mackan är en jävla maskin i luftrummet. Fan, de här är fina de med också. Ja. De är fina de här också. Fin seger. Ja. Jag satt den i första dock, men man får visa vägen ibland. Det börjar bli en bra vana att få avgöra här uppe i Östersund. Ja, var inte bra idag, gubbar, det kan du inte säga, men tog 3 poäng. Snyggt! Snyggt! Det var ingen shine där ute. Fan, du utsätter matchens lirare. Här är påse renklämmer och lite... Men vad jävligt du är nöjd med. Här, gubbe. Ja, det är jättemma nu. Ja, det här konstigt att det blev matchens lirare, men tyckte jag var förvånad, men det här är lite roligt. Här har du lite polarbröd, gubbe. Kan du ge till Maria och... Det är inget fel. Det kan man i alla fall använda. Ja. Lite polarmacken, gubbe. Kan du bjuda på? Jag är helt säker på att vinner vi den här matchen, då kommer vi vinna guld. Alltså, då är jag verkligen 100% säker på att vi kommer vinna. Men om vi inte vinner så då har vi fortfarande chans. Då blir det tuffare, men vi har fortfarande chans. I slutändan så spelar det nog inte så mycket roll vad man har gjort tidigare, utan de lever sina egna liv. Så att vi måste bara fokusera på vårt och försöka vinna matchen. Och gör vi det så vet vi vad det betyder. Och det vet de också. Den här frågan, ska jag gå ut på bollhållen eller inte? Den kommer vi ha med oss hela tiden. Vi kommer inte nu pratar ni jättebra. Ni lär inte höras lika bra på söndag när vi pratar med varandra. Men när vi går ut här, så länge de får spela bollen så, det är inte hela världen. Men de får absolut inte spela bollen så, om vi inte är med. Det är då det blir jobbigt. Är ni med på skillnaden? Bara spela ner bollen i strut, ja, men det är bara springa ut och sätta press och ta bollen. Då kommer de rättvända på löp. De kan ta den inåt. Så det är den avvägningen vi måste göra med varandra hela tiden. Det här vi skickar på.
Och sen så, som vi pratade om, de vill gärna ha tre spelare här ute. Men det är ju inte alltid de har det. Så nu vände blått ut här på slutet, utåt höger här. Ja, då var fan, jag vet inte vem det var som var där ute. Men jag var ju sen, men jag var helt ensam där ute. Fan, då är det ju bara springa dit och sätta press på de rackarna. Om det inte ligger några spelare bakom ryggen på mig. Och i huvud taget, de är sköna så här. Och får de stå helt ohotade, ja men då kommer de att kunna pricka. Då får vi verkligen vara vakna. Men är ni nära, gå dit och kör över de jävlarna. Då ska vi gå i press. Så fort vi har chansen och dubbla någonting, gör det. Nej. Ja, det där har de ju hela tiden. Det är deras absolut vanligaste passningsmönster. Sen måste du kunna, du måste kunna ha en spelare i ryggen och göra någonting med bollen, annars kommer du inte. Det var ju sådär vi gjorde mot Östersund, tog avslut eller grejer i dåliga vägar istället för att bara fullfölja ut på andra sidan. Så han följde, jag tror det var Krist. Om han istället går ut på Lundström, här. Ja, precis. Som vi gör vårat 1-1 mål mot dem i våras. Ja, här det blev en lite rolig grej när tränarna visar ett klipp på Indiana Jones inför matchen mot Hammarby. Att vi var Indiana Jones och Hammarby var någon gubbe som stod och viftade med svärd och höll på. Och sen att vi bara skulle in och skjuta dem i stort sett. Det var väl ganska tydligt sätt på hur vi skulle ta oss an matchen. Känslan när man ser Hammarby att motståndarna är liksom rädda för att bli avdribblad eller bli lite så här beundrande när de står och gör någon sulfint eller överstegsfint eller vad det är för något. Lite som den indiana jumsgrejen, det står någon med ett svärd liksom och showar off. Man fan går dit och skjuter dem eller går dit och tar bollen, det var väl budskapet. Och det tycker jag spelarna tog rakt av. Ibland vill man bara väcka dem lite och ge dem någon annan bild än det vanliga. Och det tycker jag verkligen att vi gjorde. Så bra. Hammarby har gjort en fantastisk höst och de har vunnit många matcher stort. Men det är också att motståndarna på något sätt har fegat ur, tycker vi. Försök få dem på en sida och lämna spelaren längst ifrån boll egentligen. Pulsera pressen här. Vi försöker verkligen gå nu från början. Sätt ett jävla tryck. Sen får vi se skickarna med hur de klarar av och hur vi klarar av att hantera. Men gå! Vi kommer inte kunna göra det hela första halvlek, utan gå och pulsera så får vi komma hem om vi är skickliga eller vad situationen kräver. Men det är bättre att gå då och då och göra det fullt än att vi står högt och inte har press. Utan känna av och kommunicera, bli på huvudarna. De kommunicerar med Mackan och så hela vägen framåt. Det kollektiva kommer vara galet viktigt, men om vi inte jobbar med fötterna var och en, det spelar ingen roll hur bra vi är kollektiva. Jobba med fötterna, var sjukt intensiva när ni är uppe i press. Släpp inte press, utan ge polarna någonting att läsa av. Annars får vi vara mer täckande. Men så fort vi är press, jobba med fötterna, men också gör det helt bättre. Och smäll på dem när du är där och läger det som snackade om sist här. Fan, det är inga fångar då alltså. Innan vi mötte Malmö här hemma, vi pratade om att ligga på gränsen hela tiden, vilket vi var perfekt på gränsen. Vi tog inte på oss någonting onödigt, men vi smällde på och var ett jävla pain in the ass. Ligg på gränsen nu. Var smarta. Låt er inte provoceras. Håll huvudet kallt. Fokusera på vad vi ska göra hela tiden. Nästa moment, nästa tackling, nästa dribbling, nästa skott. Vi är det bästa laget. Se till att ta ansvar för varandra. Det är inte många som får lira en sån här match. Jag skulle gärna vilja vara 30 år yngre, så gå ut nu för helvete och skjut dem. Kom igen nu. Nej, boys, en fantastisk match att spela igen alltså. Fan, ut och njut, ner med axlarna, stötta varandra där ute, kör vi hela vägen. Då ska vi fan tysta de där jävlarna. De tror att de är favoriter, de tror att de är bättre än oss. Vi ska visa där uppe vilka som är bäst. All right boys? Yes! Yes! Jättebra första halvlek mot Hammarby och så känner vi verkligen att det här är vår match och att vi kommer vinna. Vi började otroligt bra. Jag tror inte de var på vår planhalva säkert första 5-10 minuterna. Vi vann varenda duell under hela halvleken egentligen. Vi skapar inga så här solklara lägen, men det, vi är där och vi är farliga. Min känsla är att vi
så blir jag överlägsen. Det här är vår match. Skapa någonting. Det är jävligt bra. I'm not saying anything. I'm only saying lift your head up. You are doing very good. Lift your head up. Okay? When I see, I give you. Okay, but lift your head up. That's all I'm saying. Okay. Vi är en anfallare och han vill alltid göra mål, vilket är helt rätt. Men just i det ögonblicket så kändes det som att han kunde satt mig i ett bra läge där jag kunde ha gjort mål. Så det var därför, därav reaktionen. Ja, it's okay. 45 minuter, keep it going. Eller? Hey. Vi är bättre gubbar. Boys, de är livrädda. De kommer ingenstans. Det enda de gör när de har bollen är att rulla sidled. Till slut så tar vi. Försvarsmässigt känns det ju sjukt bra. Vi täpper till de ytorna vi har pratat om. Det är bra aggressivitet, verkar vara bra kommunikation. Eller? Det är någon gång vi blir spelade emellan. Försök undvika det till varje pris att de slår ut två spelare med en passning. För då, det är då det blir jobbigt. Är ni med vad jag menar då? Tydligt vem som är i press och vem som är understöd och blir fördubblad. Inte emellan. När vi vinner boll i mittplan. Alltså de står så jävla högt med sin backlinje. Vi måste slå fler första bollar in bakom. Boja, du behöver vara centralt mycket när bollen är centralt. Så du är inte där borta med bollen här. Du måste ligga hela tiden nära på rulle. You understand what I mean? Nära Astrid när bollen är centralt. Så att vi, och ni kan, alltså, ni kan gå på första touchar in. Vi har och springer. Annars är det... som springer bakom. Ringdom som måste springa bakom. Det är deras sämsta lagdel. Det är ofta in bakom den. Det är, annars är det skit då. Fortsätt, men in bakom de jävlarna när det finns plats. Och det gör det precis när vi vinner bollen varje gång. Sen måste vi hålla på och penetrera dem och ha tålamod. Då behöver vi inte gå på första rörelsen. Har ni någon mer tålamod? Nej, det fortsätt överlappa. Yes, fortsätt överlappa. Även om det är mittfältare eller vem du nu är, överlapp. De gillar inte det. Vi har kommit ut på kanten några gånger här och så har vi fått in några inlägg. Fortsätt bara! Nästan överdriva lite till med den här bakom. Yes, boy, be ready every time we win the ball. Yeah. Be ready because for the you first see, touch to go behind. On the bounce, they don't know, you know, they're like, exactly. Oh, so you can go even more. Hela fucking matchen, vi ska vinna, vi ska ha 3 poäng idag. Inte av synd, vi gjorde en bra match. Vi ska bara gå ut och köra över. Det finns inget annat. Vi styr och ställer i matchen och skapar chanser och trycker ner Hammarby på ett sätt som de inte är vana vid. Djurdjic kom in i den ytan. Här kommer Djurdjic och det är 1-0 för Hammarby! Och nu måste matchen öppna upp. För nu måste Djurgården kliva framåt på ett helt annat sätt och det kommer att skapa ytor för Hammarby. Och efter det återigen en öppnande passning av Bojanic. Måste man kunna träffa straffområdet. Eljotjek missbedömer hela. Sandberg tillbaka till Kacanik. Kacanik vid 2-0! Och nu måste Djurgården ta sig samman. Om inte gulddrömmen ska krackelera inför ögonen. Dels är de väl bra på omställningen, men också att de har en individuell kvalitet som alltså att de är mål på. De har typ 2 målchanser och gör 2 mål. Djurgården vinner boll och Jeppe Andersen blir utvisad. Hammarbys lagkapten ger Djurgården en injektion i den 58:e spelminuten. Det är en sån dag, en sån match när... Oavsett vad du gör, du kommer inte vinna matchen. Oavsett hur mycket du försöker med det. En kraftsamling från serieledarna. Här kommer räddning av Lazevic och det är reducerat på returen. Det är 2-1 i matchen. Den fenomenala
ju ställd. Hur länge skulle Hammarbys defensiv orka hålla emot detta tryck som Djurgården har etablerat efter utvisningen av Hammarbys lagkapten? Det var så otroligt frustrerande att vi inte kunde få in 2-2 målet. Jag tycker vi verkligen förtjänar. Och bollen studsar inte våran väg och bollen studsar ribbar ut, stolpar ut och missar från 5 meter. Så det är en sån dag. Vi hade vinden i ryggen och kände att vi låg nära 2-2 målet. Och därför kändes det otroligt surt när vi inte fick in det med tanke på hur många chanser vi hade. Vi öser på med allt vi har framåt. Så jag bor ju 2-1 målet där. Och vi försöker och försöker, men det kändes som det var stolpe ut för oss. Ajdarenic lyfter, Montet, Ulvestad, Börja Torell, och här kommer chansen, och det är även! Han får ju möjligheten, och det är det sista som händer i matchen. Det är 2-1 till Hammarby. It will be space. Come here, come here.